Jag tycker vi tar Tom Petty där. Ja, kan du ungefär det? Ja. Men varför är det så ljust där inne? Nu ser vi ju. För att vi ska se strängarna. Jag hörde det där jättebra. Gör du det? Ja. Lät det bra då? Ja. Ja, men då är det. Jag brukar höra det bättre än mig, så att jag gör det. Men det är för att du inte spelar så. Exakt. Du spelar inte samma låt. Tack. Thank you.